Halloj, jag är Peter Bergting och kommer till er från min isoleringsstudio i hallen i Bromma. Uh, för er svenska läsare så är jag förmodligen mest känd för att ha illustrerat en massa rollspel, typ Mutant Chronicles, Cult, Drakar och och så vidare. Till USA har jag mest jobbat med Shadowrun, Vampire och runt 40 nummer av Dragon Magazine. Mitt egentliga dagjobb är att rita serietidningar med Mike Minola och Christopher Golden. Men tack vare coronaviruset så finns det ingen distribution i USA, så det jobbet ligger på is just nu. Jag tänker mig de här böckerna inte som referensverk, utan mer som riktigt feta coffee table-böcker man kan ha fram och bläddra i. Som en artbok men med lite anekdoter och information om monstren. Men ju mer jag jobbat med den, desto mer jag inser jag att den även kan funka i rollspelsammanhang. Om du gillar källor, shock eller kultur och behöver lite inspiration till nästa kampanj, så känns det som att den här boken är given i bokhyllan. Eftersom det är mycket bilder i den så har jag försökt slimma arbetsprocessen något. Det är ibland svårt att veta hur lång tid en bild får ta. Lite krass är det egentligen ett femtiotal omslagsbilder som ska samsas på tiden det tar att göra en bok och ett omslag. Så vissa bilder måste få se ut som att de har tagit längre tid att göra fast de egentligen kanske bara tog någon dag eller två. Medan andra bilder kanske tar lång tid men inte ser ut som de har gjort det. Jag växte upp med Hammer Horror och hade förmånen att få se många av de klassiska filmerna som Coppolas Dracula och The Shining på bio. Boken är planerad att dyka upp efter sommaren. Jag har fått skjuta på en del andra deadlines, men den här boken var redan inplanerad till hösten, så den drabbades inte. Hoppas att vi syns i något sammanhang. Kanske inte bokmässan, men kanske någon signering i Göteborg eller Stockholm. Ha det bra allihopa! Tvätta händerna!